där! Välkommen tillbaka till en ny sändning från trav.se. Jag har med mig grabbarna Jens och Manfred i vanlig ordning och vi ska gå igenom V75 på Åby med Åby stora pris. Och vi har 50 miljoner i jackpot efter förra veckans svåra omgång och lätta omgång på den extra. Ja, hur är det med er grabbar? Jens, hur är det med dig? Ja, men det är bara fint. Laddad inför jackpot och fantastiska tävlingar. Så det är bara bra. Och du ska dit? Ja, just det. Jens är på plats. Ja, med mig är det också bara bra. Men jag undrar hur det har gått med den här utlottningen av kepsar som vi har utlovat den här veckan. Ja, just det, ja. Vi skulle ju ha en liten utlottning här, men jag har inte hittat någon bra grej att lotta ut. Så vi kör en Oprah Winfrey med du får caps och du får caps och du får caps. Så vi skiter i lotta så skickar vi caps till allihopa. Perfekt. Tumme upp. Så vi gör så här. Ja, vi gör så här. Simon Kung 16. Elisabeth Jonsén, Katrin Österman, Nils Segertoft, William Edvin Bergsten, Daniel Engdahl och Foolish. Eller Follish, hur du nu. Ni som har skrivit det, mejla mig era namn och adress på per@trav.se. Alltså Per med E, /trav.se, Simon Kung 16, Elisabeth Jonsén, Katrin Österman, Nils Segertoft, William, Edvin Bergsten, Daniel Engdahl och Follish. Maila mig uppgifterna så ska jag skicka ut kapsar i början på nästa vecka. Och som tack får ni gärna ta en liten selfie eller något att posta på ditt sociala medier. Det är enda. Inget annat. Fint! Ja, vi sparar väl inte på krutet utan vi kastar oss in i första avdelningen med en gång här. Och vi har ett lopp över medeldistans med en favorit i nummer 11, Unico Broline, som vann på ett bra sätt sist. Är det bara att spika igen? Ja, det är silverdivisionens final så det är inte bara ett stort lopp idag utan det är även finaler då i STL-serien här. Så att, det är ett fint silverlopp och vi var ju inne på med den sena informationen att vikta över till spik förslag på 11 Unico Broline sist. Och den vann ju efter att vi hade fått klartecken från tränaren Sofia Aronsson på plats när vi var på Axvalla sist. Så att Och då pratade hon ju tidigare om att det skulle behövts lopp i kroppen och sådär på den här och att hon var på plats där hästen där han skulle då och att de skulle gå för det ordentligt. Nu har den ju, och då vann den ju och var bara bäst och nu har den ju ytterligare då ett lopp i kroppen och kanske ännu bättre till finalen kan man ju hoppas där och då ska den ju vara favorit här från trots bakspåret så vill man öppna stenhårt på sitt systembygge så är det inte fel att gå på spik på den för att den är inte för stor favorit. På de allra tidigaste systemen var ju faktiskt 5 ADSH favorit och det var ju helt galet. Men den är väl på väg att trenda neråt lite där när folk har insett här att den vinner bara kort lopp på V75. När det blir lite tuffare emot så vinner den väldigt sällan över full distans. Så den är väl översträckad. Mm. Men du... Ja, det blir ju väldigt konstigt här på ADS som jag nämnt lite grann. Och om man då jämför de här hästarna som är klart mest sträckade mot varandra så tycker jag då finns det inget snack utan då är 11 Unico Broline given första häst. Det blir lite konstigt ibland när det blir sådana här sträckprocent på hästar som har varit klart bättre på kort distans. Så jag vet att en del som säger att det inte spelar så mycket roll längre eftersom loppen när ledaren får bestämma så kan de rinna undan ändå. Men jag tycker det blir lite konstigt ändå. För att det handlar ju inte bara om vilket tempo hästarna håller. Utan det handlar ju också om distansen, om hur långt det är. Det blir ganska, ganska konstigt när man har sådana där uttalanden. Det är ungefär som man skulle jämföra liksom att en velodromcyklist skulle ha en bra chans på landsväg. Bara för att det skulle gå långsamt i loppet. Det blir jättekonstigt kan jag tycka. Så att
Jag har väldigt svårt att, säga att Adesso ska vinna det här loppet, men ja, det är väl i så fall från rygg på ledaren i så fall. Ja, men precis. Inte jättestor chans där heller. Nej, men risken är väl att man vill köra i spets nu när den är så pass betrodd också, så att och då får han nog svårt att stå hem här. Vi är väl inne på att det är inte fel att ha 11 Unico Broline som en chanspik, men läget i finalerna är ju ändå tufft att stå så med bakspår, så att vi är väl inne på att gardera loppet ändå, för det finns några väldigt sträckvärda hästar bakom, så att vi kommer nog gardera, men på reducerade kuponger så spelar vi med 11 Unico Broline som ensam A-häst så att säga. Mm. Ja, och med det här loppet som Unico Broline nu vann på Axevalla sist, så var ju nummer 8 Garantis med. Då tävlade hästen i vanlig vagn, och det nämnde vi i tipsen också att det var ett kraftigt minus, men jag tycker hästen gjorde ett riktigt bra lopp faktiskt. Den gick fram utvändigt ledaren och knäckte ledaren i tid, men sen kunde den inte riktigt stå emot Unico Broline, men det var hästen förlåtet. Hästen höll riktigt bra. Gången innan var den hyfsad så efter en bra resa bakom Adesso, men den gången var det kort distans. Och det tycker inte jag i alla fall är hästens signum, utan hästen ska gå på fullväg och i jänkarvagn. Fullväg eller lång distans med jänkarvagn. Det gör den nu. Läget är inte jätteroligt, men i gengäld så hoppar Magnus A. Ljus upp för första gången. Tyler Mifsud har kört den här jättebra, men det är ändå intressant med Magnus A. Ljus upp på en så pass intressant häst. Och 2% i nuläget, då kan man ta att läget är lite vingelrisk. Den är tidig. Mm. Absolut. Jag gillar Goner. Går ju bra mest varje gång i klassen och så här, så att ja, den är ju väldigt tidig. Kanske kan snå åt sig någonstans i den tredje invändigt. Och skulle det bli rygg på ledan och Adesso vill köra i spets, så tror vi ju att Goner plockar ner Adesso till slut över stretchen eller med lucka utvändigt. Fint läge har ju 4 Rotate som fick mycket tuffa lopp i fjol där under, men hade en jätteform topp under sommaren i fjol. Jag tycker väl att den har gått rätt så bra nu på slutet och börjar kanske närma sig formen. Den startade ju igång redan i maj igen efter vinteruppehåll, men då har det varit lite glesare starter och nu blir det väl något tätare igen, och sist var den ju faktiskt ute på en gulddivision mot ganska bra hästar, så att, och såg fin ut, så att från spår 4 här bakom bilen så måste ju Rotate vara tidig. Vi har väl hittat en till som vi är intresserade av här som precis, nummer 6, det är väl nummer 6 Natopbo som vi var mycket inne på faktiskt senast på Jägersro när hästen kom till ledningen precis som vi hade trott på förhand, och sen fick den Bugatti Miles utvändigt och var knappt slagen. Det kändes ganska så säkert, men jag tycker hästen gjorde en bra insats. Efter det har hästen hunnit med att byta regi. Nu är hästen hos Nimchik, första starten. Hästen var ju länge hos Per Nordström, sen bytte den till sin före detta regi från Van Meer. Men det blev det bara en start nu, och nu är den hos Nimchik. Och det blir jänkarvagn direkt, hästen är startsnabb och känns som att hästen är bra för sin klass och startsnabb också. Så jag tror kanske det känns som att hästen kan hitta en ganska bra position härifrån, även om det är svårt att komma till ledningen. Och då tycker jag hästen är farlig faktiskt. Ja, precis. Vi kommer ihåg den här som en riktigt lovande unghäst, och som treåring kvalade den ju in till någon stor final där och var bland annat trea i treåringseliten på Elitloppshelgen för typ hästar som Babel F och sånt här, va? Så att, det är väl en häst som vi tror ska duga bra här i silver, och den är bara 5 år, så den har nog en del att hämta, och under 5% är jätteintressant, så att ja, det är någonstans landar. Ni såg min pikebok i denna veckan också alltså. Ja, precis. Jag velade lite fram och tillbaks vad det var den hade varit ute i, och sa att det var silverdivisionen den var tvåa i, och sen var den ju ute i bronsdivisionen sist, och
och var inte lika bra. Nu står han stenhårt inne i en silverfinal. Hon ska inte räcka. Det är ändå kul att du Per tror på den mer än tränaren. Det tycker jag är lite intressant. Jag tyckte det var bra där senast. Så jag tyckte det var roligt. Men det gick inte senast alldeles. Så. Ja, men jag kan lyfta med till bra matpengar om hon kan hitta en tredje fjärde inne. Men Peter Eriksson vinner väl inte V75-final från bakspår på beställningen, men ja, platsbud kanske. Ja, vi får se. Vi trillar vidare till andra avdelningen där det är ytterst jämnsträckat. Men just nu är nummer 11 Palmyra favorit med Joakim Lögren till 18% bara. Ja, oj, den blir favorit från bakspåret där. Visst, det är en jättebra häst för det lägsta klassen ska vi nämna. Så att, men den är jätteknapp favorit för. Ja, jag vet. Ja. De här, så att det vet. Är väldigt jämnt. I lägsta klassen så funkar det ju att vara stor i öppen klass, men det är svårare i vissa andra klasser här på V75. Även här blir det väldigt tufft, men det är hög kapacitet och vi sträckar den, men vi kommer att sträcka många. Och rankar väl ner på lite dåligt spelvärde från det läget. Våran första häst i loppet är faktiskt 3 JS Peaky Blinders som vi rankade som ensam A-häst på Halmstad för 2 starter sedan. Då kördes den ju för sent och då var den ju också kuskförstärkt, vilket den är nu med Mats E. Ljusen nu. Som sagt, då hade den bakspår och kördes lite för sent och kunde nått fram, var jättefin i bike då. Nu är det mycket bättre läge, bike igen och under 10%, vilket är väldigt lågt. Så att ja, mycket, mycket intressant. Run and Cola som du sa, som är delad favorit i princip, den är också tidig för oss såklart med fortsatt Magnus A. Ljus upp. Och nu blir det återigen bike som den gick i första gången näst sist i ett sånt där Margareta-lopp, ett sånt unghästlopp med 300 000 i första pris. Mm. Ja, den här blir nog favorit till slut, va? Tror jag. Det borde väl Run and Cola bli, det borde den bli. Intressant är ju Daniel Wäjerstens formstall här i sommar. Det går ju hur bra som helst för honom mest hela tiden, och här aviseras det barfota runt om för första gången på nummer 1 Declan. Spår 1 på Åby är ju jätteintressant, även om den här inte är så startsnabb, va, men kan ju hamna hyggligt till där. Nummer 5 Findals Chasseur är vi väl inne på att den kanske kan komma till spets fort och välja att släppa till någon av de här bättre hästarna och få ett lopp i rygg på ledaren på Åby som har open stretch, ska vi nämna också. Dubbla till dem. Ja, 5 Findals Chasseur har ju gjort 2 väldigt bra lopp när den har fått spara spelen och öppnat snabbt. Grejen är att den mötte ju Declan för några starter sedan, och då hade den lite spår långt ut i banan, och Declan hade väl spår 1 då, om jag inte missminner mig, och det var liksom inget snack om att Findals Chasseur tog sig förbi Declan, och det kommer det inte vara den här gången heller. Men jag tror inte den här hästen kommer köras i ledningen, utan jag tror att det är en ryggresa som passar den här hästen bäst. Men ja, nu kommer ju luckan komma, om inte ledaren är alltför klen i loppet. Jag tycker det är väldigt intressant. Jag håller också nummer 3 JS Peaky Blinders som första häst. Tycker att den här hästen har ju varit klart bättre i bike, och de tycker att de gjorde ett ganska bra lopp sist med vanlig vagn för Anders Svanstedt. Så att nu när det blir jänkevagn och kusk plus, så tycker jag det är intressant faktiskt. Hästen är ju inte så snabb ut, så att vi får väl se lite grann var den hamnar, men hästen har ju en stark slutrunda tillgång när den är som bäst. Och världens bästa kusk. Ja, det fick du till det igen. ja, men vi fyller upp. Vi har väl några till som vi skulle behöva nämna. Nummer 9 Rampant tycker jag kraftigt uppåt nu med jänkarvagnen. Den här som har varit lovande länge men inte riktigt fått till det. Nu har ju biken åkt på i 2 raka starter och har varit som en helt ny häst i min mening. Den är tidig i det här loppet också.
Ja, vi får väl nämna, vi nämnde ju Findals Chasseur som en av hemmahästarna här på Åby. Men vi får väl nämna även ett par, de andra två här, och det är ju 8 Kabass som var helt okej i finalen av sprintmästaren sist, så att, och inte gjort någon start sedan dess, så att gick ju 2 hit samma dag och var det kort distans och tog sig till den här finalen via vinst över kort distans. Så att, men det är ju en häst under utvecklingen, fin 4-åring här som tränas av Maria Törnqvist och körs av Carl-Johan Jeppsson. Så att, trots att det spår långt ut bakom vingen så plockar vi med den. Den tredje hemmahästen är ju 10 Kövras Joker som vi oftast har sågat när han har varit för stor favorit. Det är ju en häst som har gått bra mest hela tiden ändå, och nu är den ju under 9%, så att det är väl tänkbart om man målar på ordentligt att den kanske ska med som hemmahäst. I övrigt så är det ju tillbaka på med Kusk Plus på 12 Voice of Reason. Här blir det dessutom aviserat första gången barfota runt om, så att det känns som ett lopp där man kan måla på ordentligt och nästan ta med allihop. Och vi får väl även ta upp det här med 6 Hold Fast Am som vi hade som liten skrällidé där nere på när den vann på Halmstad där, till väldigt låg procent. Nu är det ju mycket tuffare emot, men ja, den slog ju ändå JS Peaky Blinders den gången då, va? Det var väl det loppet, va? Ja. Ja, och sen även 4 Lamerida. Visst, det är ett stort i öppen klass, men det är ju ett jättekusk plus här och ett kanonläge, och gick första gången barfota bak var det väl sist som den var lite uppåt på, så att det finns någonting att ta på allihop här, så det är inte omöjligt att man kanske ska sträcka allihop här. Ja, kanske sträcka allihop. Än så länge landar du i 1, 2, 3, 5, 8, 9 och 11 till att börja med, ja. I alla fall, sen har vi ju några till där som vi eventuellt ja, precis. Och rolig A-häst är ju då JS Peaky Blinders till under, om vi säger att man, under 10%. Ja, man kan väl säga inte till exempel 2, 3, 5 ett intressant lås också om man vill gå lite kortare. Och det är ett väldigt spelvärt kortloppslösning om man säger så. Om man skulle välja att göra. Om man inte har råd att ta alla, menar jag. Nej, precis. Och, vi hoppar till tredje avdelningen då, där vi har en favorit i nummer 4, Parveny med Magnus A. Djuse. Mm. Jag skulle bara säga det, råd och tala, det är ju en prioriteringsfråga vad man väljer att lägga pengarna på en lördag. Ja, precis. En del har ju andra nöjen som de vill spara några hundra lappar till lördagskvällen kanske. Men ja, vi bläddrar vidare. Ja. Och Parveny har blivit väldigt stor favorit här, märkligt nog. Men vi är ju inne på att vi kanske har omgångens mest spelvärda spik i det här loppet. Och när jag säger då att jag ser Parveny som klart översträckad, så förstår ni att jag inte menar den då, trots att den här hästen faktiskt har vunnit 6 av 6 lopp ifrån spets och har ett fint utgångsläge fortsatt. Magnus A upp, men här är länge sedan, över en månad sedan hon startade, va, så att det är långt mellan starterna och vi väljer att gå på en annan. Man, du lurar mig nu. Jag trodde du skulle gå till Hidalgo Helge direkt här, så jag plippade i den här, så jag, suspensen försvann. Ja, jag tänkte inte på att vi hade uppe systemet bredvid där. Jo. Nej, men redan på första meningen så förstod man väl kanske vartåt det barka. Ja, det spikade ju sist. Ja, men i Hidalgo Helge, det känns ju som att den här hästen är huvudet högre, minst ett huvud högre än de hästarna som den möter nu. Hästen var ju riktigt, riktigt vass när den var på Halmstad.
galopp nu senast på Åbergs och hästen är väl inte lika bra bakifrån, kan hända. Men man ska också tänka på att den här hästen är ju lite speciell i temperamentet, och de gångerna nu som den har galopperat har ju varit under Elitloppshelgen och Åbergskvällen, två evenemang och kvällar och dagar som samlar väldigt mycket åskådare, och det blir, kan ofta bli lite tufft för de här hästarna att att liksom klara av att hantera alla intryck så att säga. Nu är det ju en stor dag även på lördag, men kanske inte riktigt på samma sätt. Tränaren tror på bra chans här och ser inte att någon annan lösning än om att den går felfritt, att kunna lugga och kör ganska offensivt med den. Och jag tror väl att den här hästen har en betydligt bättre segerchans än sin sträckprocent, och att det även är en väldigt, eller en betydligt bättre häst än nummer 4 Parveny. Mm. Ja, precis. Sen tycker jag väl att det är lite så här också att döden ser ofta ledigt på OB för att och är lite underskattad position på OB om man har en häst som tål det, så det brukar vara billigt att komma fram i döden, så gör han det här idag så då blir det nog svettigt för övriga. Ja, vi har ju varit inne på det innan, det här med döden, så att det är också lite konstigt det här att man blir ofta matad men i travmedia att dödens går liksom inte att vinna från, eller det är väldigt svårt att vinna från, och så ser man ändå kanske att på en tävlingsdag så ser man kanske en 2-3 vinnare från utvändigt ledaren, och att har man en bra häst så är dödens väldigt väldigt bra faktiskt, om man har en häst som klarar av det. Men det blir ofta det här liksom att man drar svartepetter och så vidare. Men vi har ju varit inne på det här med att döden ser en bra position länge, och vi har ju också hittat lite roliga, alltså spel och spikar där man liksom har trott att inte bara att hästen ska komma till ledningen, utan också liksom att hästarna ska vinna från dödens. Vi köper inte riktigt det här mantrat om dödens, eller hur man får det. Nej, precis. Dödens är näst bästa positionen i ett travlopp helt enkelt. Så enkelt är det. Det ser man på statistiken. Sen blir ju statistiken så för att en hårt betrodd kör ju gärna fram och tar den positionen såklart. Det är ju sällan men vi ser ju även sämre hästar ta dödens med och vinna från döden, så att det är fördel att vara där framme liksom, så att ja, absolut en bra position till skillnad från vad många tycker. Vi tycker att hästarna i så fall ska visa att de inte trivs i den positionen innan man sågar positionen i sig liksom för hästen. Då ska det vara en häst som har visat att nej, men den vill inte riktigt gå förbi när den ligger där. Och då kan det vara bättre att lura en häst först genom att köra i ryggar. Och så är det ju visserligen på en del hästar. Men generellt sett, tills motsatsen är bevisad, så är dödens en bra position för de flesta hästarna. Mm. Jag har en fråga då. Ja. För de som är olyckskorpar då och tror att Hidalgo Helge förmodligen galopperar igen. Är det bara spel mot ett mål för Parveny då, eller finns det några andra intressanta skrällar som man skulle eventuellt vilja ha med om man nu inte vill spika våran idé, eller är det Parveny som gäller då, eller hur? Men det är ganska ihålig finallopp kan jag tycka. Aran Pellini har väl snackat lite om, det är ju bike nu, fick ju lite för tufft senast, men höll väl ändå bra. Det är ju en ganska bra häst för klassen. Vilken Highland Pellini? Highland Pellini. Ja. 11 Inspiration var vi ju inne på som bästa spik på Axevalla och fick rätt i det när den bara svepte förbi på ett helt overkligt sätt faktiskt. Ja, där har vi en vass avslagare. Hur bra som helst. Dock tycker jag det är lite tuffare emot den här gången, men ja.
den är tidig ändå. Ja, precis. För att om man nu garderar så är låset iskallt och bara låsa med spektesten här i och med att de här två kommer att dela på sträcken. Så att då är det precis det som Lenné säger där. Inspirations supervassa avslutning. Men då var det ju ett längre upplopp också, ska vi komma ihåg, där på Axvalla. Och det går att köra lite mer annorlunda där och till och med sitta kvar i lite för trötta ryggar i sista sväng och ändå hinna dit. Det är inte lika lätt att göra det på Åby i en final, ska vi komma ihåg. Men tidigare än såklart. Och jag gillar ju 8 Rossi Guardline, men nu är det ju läget iskallt. Så att... Nej, det är väl 11 Inspiration som är värst emot favoritduon. Kanske också nummer 5 Global Believer, som jag egentligen inte tror räcker. Men däremot så tror jag att det är ju den tillsammans med Pavoni som är mest startsnabb. Och i och med att jag tror att om Stefan Persson kommer till ledning med nummer 5 Global Believer så lär han ju släppa ledningen. Så att är det någon position som kan vara lite intressant som ska aldrig på så är det ju ryggledaren, och jag tror att den sitter där. Så att den kan man tänka på. Ja. Vi i alla fall säger att Hidalgo Heldia är omgångens bästa spik när den inte ens är favorit. Och så går vi vidare till fjärde avdelningen då, där vi har en favorit i nummer 6, Faiza Zet, som vann från döden sist. Ja, och nu har vi... Avgjorde då säkert trots tung resa. Ja, precis. Det kommer upp kommentaren. Ja. Nej, dödens, där har vi ett bevis på att dödens är jättefin position. Och många säger att ja, men ett sto har svårare att vinna från dödens. Men det här var ju ett sto som vann V75 från dödens. Nu ser det ju nästan ut som om det kan bli enklare att komma till ledningen, just med tanke på att det är Åby också. Så att det är väl såklart rätt favorit här. Den kan ta ledningen och leda runt om, men framförallt nu för att de på tillägg är inte så nära taket på vad de får tjäna. Man får ju ha upp till 1 miljon här, och det är inte ens någon häst som har kommit upp i 900 000 på tillägget. Så att det är en bra proposition i normala fall, finalerna i diamantstot för de som står på grunddistansen. Just för att de har vunnit ett lopp på grunddistansen mot tuffare ston på tillägg, och sen får de köra ett lopp till så, och sen får de inte göra det mer, så att säga. Sen kommer de här och står 20 meter efter, så det är sista chansen för dem att stå 20 meter före i ett sånt här lopp oftast. Det finns väl några propositioner som kan funka för dem, men därför så är vi inne på att vinnaren borde hittas från startfållan, och vi kanske spelar med ett trehästarslås här, för vi har två intressanta motbud där framme. Ja, jag var ju inne på sist när Fetsa sett vandra på Bonnes, vad det var. Då var jag inne på nummer 3 Global Ghost. Då hade ett lås, ganska så roligt lås på de två. Fetsa sett var ju betrodd, men Global Ghost var ju en låg procent, vilket den är nu igen. Jag nämner som jag nämnde då att jag tycker att nummer 3 Global Ghost har ju tänt till rejält barfota. Nu satt den kvar i andra utvändigt senast när Faiza Zet satt framför. Det var nog rätt val egentligen. Det känns inte som att hästen hade gått förbi Faiza Zet om den hade fått gå först i tredje spår runt svängen. Så att jag tror att det var ett rätt beslut egentligen. Nu är det väl lite fördel på Åby att man kan få lite mer luckor invändigt och så vidare när hästen går ner på det så kallade snikspåret. Jag tycker den här hästen... är uppåt, och jag kommer inte ge upp för att den inte vann senast, utan jag kommer ha den med den tidigt igen bakom nummer 6 Faiza Zet, som ändå måste ses som första häst i loppet. 4 Loaded Leila då, den som du skrek ut sist där till 1% som vann till 27 gånger pengarna. Du bombar ju till och med på Dagens Dubbel på den. Lämnar den den här gången, eller är det? Nej, det gör vi inte. Alltså, det framkallar ju några minnen såklart. Sen är det ju inte bara att man ska... Jag är lite emot det här, liksom, att man ska... Ja, vi hade den sist, och bara för att vi hade den så ska man igen. Men däremot så tycker jag att... däremot så tycker jag att det är lite intressant fortfarande. Jag tycker den står ganska billigt in i klassen om man ser till kapacitet. Och nu var det ju så att hästen gick ju faktiskt förbi hästar som satt framför, som var med på tilläggsfållan nu.
Mm. Jag gillar ju sånt här när hästar som står på start och har tjänat betydligt mindre liksom går förbi hästar som är framför i loppen men som står liksom på den bakre fållan. Det var ju Nova Mahiron som blev det där loppet och den slog ju Loaded Leila av ganska så säkert. Mm. Nu har vi sett första norskt huvudlag och Erik Adelsson uppgår till totalt bortglömd igen, så tycker jag det är intressant faktiskt. Mm, den utgör vårat trestarslås. De tre vi nämnt, 3, 4, 6 helt enkelt tycker vi höjer sig rejält här i segerchanser och framförallt spelvärde då på 3 och 4. Att det är väldigt högt spelvärde på båda dem. Mm. Är det någon mer på start som är tänkbar eller är det bra så? Det är första barfota runt om på nummer 1 Biscuit och så Thomas Urberg spår 1 i volten. Det är klart att den här får ju ett kanonlopp, men den var ute i ett lite enklare försök hit, så att vi är väl inne på att 3, 4, 6 är lite bättre hästar, men till runt 1% och så ett så fint läge så skulle ju ett Biscuit kunna vara ett skrällbud. Liksom kanske femotens idol om den hittar ner på bra sätt från femte spår i volten. Kim Eriksson har ju haft lite form på styrningarna på slutet faktiskt. Och Erik Killingmo är duktig tränare, så att ja, det är väl inte helt otänkbart. Men vi sågar lite de här på tillägg den här gången. För det är lite de hästarna som de på start har slagit innan liksom, flera av dem. Mm. Det är klart 14 Sanella är en jättefin häst, men det är bakspår på tillägget och väldigt mycket streck. Det är väl på det att vi sågar den lite, men ska man gardera på brett så är ju Sanella givetvis den på tilläggsfållan som man får ta med där, va? Just den här 13 Nova Mahiron som ni pratade om, den tog ju faktiskt ledningen trots tillägg senast från liknande tillägg, så den kanske kommer igenom fint. Om man vill ha någon från tillägg, menar jag. Om man absolut vill sträcka från tillägg så. Ja, men då tycker så jag kanske jag, den här tillägg. Man kan nämna en annan häst som jag vet att jag har vurmat lite för i podden tidigare. Det är nummer 7 Restless Heart som nu har ju ett intressant skrällläge på innerspår på tillägg. Det gillar jag i den här typen av lopp. Hästen var inte alltid sin fördel senast, men gick med skor mycket bättre barfota. Kan kanske lyfta med, och skulle det hända lite grejer med galoppen där framme så kanske. Mm. Och tänkbar med på springspåret är i så fall 12 Nina Gint, om man nu ska måla på med många. För den var ju ändå tvåa i det loppet på Axvalla där Loaded Leila vann, va? Och det är den som har mest pengar här på tilläggsfållan också. Mm. Vi har ett fräckt lås i 3-4-6 och går vidare till femte avdelningen idag, där vi har en favorit i nummer 5, Charlie Brown F. Jag är väl inne på att 5 Charlie Brown F är lite för bra här, och det var ju kusk plus sist, men ändå loppet blev lite konstigt kört, så det blev lite för sent där och så vidare, så att jättestark spurt och såg ut att vara fortsatt formintryck där, så att då var det en hel månad mellan starterna. Nu blir det också ganska långt mellan, men inte jättelångt, så att jag tror att Charlie Brown F har en hög vinstchans och det är en tänkbar spik. Men skulle den trenda för mycket upp på procenten här så är det tänkbart att spela med något form av lås här med en tänkbar spetshäst som du är mer inne på. Ja, inne, men jag tror i alla fall att det är ganska så bra spetschans för nummer 7. Sorrow Wind som vann nu senast på åren. Jag var lite osäker då på hur formen var på den kanten, men hästen gjorde ett ganska bra lopp på ledningen och vann ju bekvämt och enkelt. Nummer 4, Musetta Djupbyr, jag tror jag kommer skölja till ledningen ganska så enkelt, men jag tror däremot inte att hästen körs där över full väg. Och då tror jag helt enkelt att nummer 7, Sorrow Wind, är betydligt snabbare ut än nummer 5, Charlie Brown F, och
att Sorrow Wind kanske kan ta sig till ledningen. Men däremot är jag inte riktigt lika säker på om det räcker för att leda runt om. För jag vet att nummer 5 Charlie Brown F är väldigt, väldigt bra för det här loppet och för den här klassen. Men jag tycker ändå det är en intressant spetsanalys att nummer 7 Sorrow Wind kan köra sig till ledningen. Och den har ju också väldigt hög kapacitet, så att är den på sin högsta nivå så får inte nummer 5 Charlie Brown F en dålig dag i alla fall. Nej. Nämner väl också nummer 2 Turella som vi har ju varit på lite grann. Vi var ju nära där att få in en V75 på Halmstad. Det var ju någon tånagel i stort sett från ganska bra pengar. Nu har det ju gått i bike 2 gånger. Det gick ju inte i jänkarvagn då, men både på Solvalla och på Axevalla har det blivit galopper. Men man fortsätter att köra med biken och nu har den faktiskt ganska bra läge, så att kanske kan hitta rygg på ledaren eller något sånt där. Kanske inte rygg ledaren, men någonstans på innerspår. Och då kan det vara en stor skall, men det är ändå lite långsamt kan jag inse också. Men intressant ändå på skall. Mycket sträck också på 1 Santos de Castella och 3 Aragonas. Ska vi nämna något om dem? Ja, Santos de Castella blir ju över rejält, men det är ju ändå ett kusk plus med Mats E upp. Men Musetta Djupmyra är så startsnabb från sånt här spår precis bakom bilen, så att det gör ju att den tar spets och förmodligen släpper till den av Sorrow Wind och Charlie Brown F som är först fram. Nu är ju Charlie Brown F är ojämnt startsnabb och jag tycker den kom iväg rätt så bra när man körde från spår 4 sådär precis bakom bilen i en start här i Sverige, men däremot laddade man ingenting när den hade spår 2 och då såg det ju inte alls startsnabbt ut så att säga, så att då hamnar ju kanske Santos de Castella lite för långt ner invändigt här, för Turello är också startsnabb som nämnts. Aragonas, ja, vart ska den hamna och hur ska den vinna loppet? Den är ju relativt ny i bronsdivisionen dessutom, medan vi ser Charlie Brown F och Sorrow Wind som hästar som kommer att hävda sig bra i silverdivisionen i alla fall och kanske gå längre än så därför så ser vi Aragonas som lite översträckad till och med runt 11% där. Folk kan ju säkert vara nyfikna, för de är lika mycket sträckade som Sorrow Wind, så att precis avhandlat det i alla fall. Och så ja. Elva Bugatti Miles, ska vi säga något kort om den. Han var ju bra från döden sist. Fick ju lite skäll där när vi sa att han var översträckad. Men, ja, han precis. Knappt, det var ju den hästen vi fick lite. Ja. Återigen översträckad innebär inte att man inte tror att den kan vinna. Men den trendade väl neråt lite grann sen också. Så att, ja. Men den hästen har ju, den är ju kraftigt uppåt. Kan man väl känna, har ju framförallt sett finare ut än tidigare, så att Oreden har varit nöjd, men ja, den ska nog vara väldigt bra om den ska slå Charlie Brown F från bakspår kan jag väl tänka mig. Ja, precis. Ja, den är ändå andrahandsfavorit på sträckan, så att ja, det är den ju. Men vi är inne på att det skulle vara ett superstarkt lås med Charlie Brown F och Sorrow Wind. Det kan jag nämna. Jag tror ju mest på, eller såklart, jag tror att Charlie Brown F kan vara en vettig spik med, men jag gillar ju ändå Sorrow Wind och jag hade den ju som spik på Årgäng sist, och då sa jag att det loppet skulle han bara kunna vinna, det skulle han ju vinna även från döden och så vidare, så att men som sagt, det är tuffare emot nu och bara för att man hade en som en jättebra spik sist så är det inte säkert att det är en, att man tycker att den är lika klar första häst den här gången, utan det är Charlie Brown F eller lås med Sorrow Wind. Vi hoppar till 6:e avdelningen då, där vi har ett 4-ordningslopp med en favorit. Varför är jag inte med? Ja, det är 10 Seven Nations Army. Ja, det var det. Ja, precis.
fyraåring här va, som dessutom varit ut och mött äldre i stenhårda lopp, i något stenhårt lopp här på, i Norge va, men när den mötte kullkamrater nere på Jägersro i ett fyraåringslopp så var den bara bäst trots bakspår här sist. Så att formen är jättebra fortsatt och det kanske är det som är hästen i loppet här. Men grejen med det här loppet är ju då att det är ett chansartat läge och vi ser rätt starka favoriter i flera andra avdelningar. Framförallt här då i femte där vi tror det står mellan ett par betrodda. Och det är troligt också att senare kanske en favorit vinner. Då är det ju här pengarna ska fördelas helt enkelt. Så att man måste helt enkelt försöka hitta lite utdelning här. Och vi sträcker på ganska brett i det här loppet till slut. På grund av att systemet ska bli en bra systemsammansättning så att säga. Så att även om vi tycker att Seven Nations Army är första hästen och så blir det gardering här. Ja. Med. Ja, kan ju nämna nummer 5 Achilles Face som var ute i det där loppet som Seven Nation Army vann på Jägersro. Det var första gången med jänkarvagn då och hästen fick ju ett spår som har stått i tredje invändigt, men det var en väldig utväxling när hästen fick chansen mitt på upploppet och jag trodde nog att Seven Nation Army som ju vann på väldigt knappt målfoto skulle vinna lite enklare, så att jag tycker att Achilles Face var minst lika bra som Seven Nation Army i det där loppet. Den här hästen har ju lovat väldigt mycket men har ju i likhet med lite andra hästar från Colgjini i den här Face-stammen haft lite svårt att sköta sig och är väl så att den tenderar att göra det mest på hemmaplan på Jägersro, men jag tycker att intrycket var så pass vasst senast att jag tycker att den här hästen måste räknas väldigt tidigt. Ja. Men vi ritar på vidare. Där har vi också betrodd i 11 Type A från bakspår här. En Frode Hamre tränad som nu får rejält kusk plus i Björn Goop. Så det är ju jätteintressant såklart. Men vi har också hittat lite lågprocentare i till exempel 3 Calypso Di Poggio som inte startat sen elitloppshelgen så att säga, och då blev det galopp, men då var den ju ute mot stenhårda fyraåringar och andra sidan, och visst, det här är ett sto i öppen klass då, men vi har sett henne vinna mot hingstar och valacker nere på Vincennes, och hästar med hårdhet från stora banan på Vincennes, de hävdar sig i alla lopp här uppe i Skandinavien sen, det har vi ju sett hela sommaren egentligen. Så att till under 3% så är Calypso Di Poggio ett intressant streck. Även startsnabba 6 Emanuel K från formstallet Weyersten som får fram bra hästar hela tiden. Den här har ju trots allt tjänat närmare miljonen och varit jättebra under sin treåringssäsong framförallt, men inte riktigt fått utdelning nu som fyraåring och inte riktigt hittat samma form. Den vinner ju inte så ofta, men till under 2% på en startsnabb häst på en bana med open stretch så skulle den kunna sitta i ryggledaren eller någon sån position, och då har vi ju sett hur Weyerstens formtoppade hästar har vunnit lopp för. Jag gillar 2 Donizetti, men det är ju hopplöst kall form på den. Nu är väl den lite översträckad till runt 13% här, men det var också en häst som spåddes en lysande framtid som treåring här och tillhörde det absoluta kulltoppen som treåring. Nu har den ju fått, nu blir det lite tätare starter och fortsatt Magnus har ljus upp här då som har kört flera gånger. Men skulle den hitta tillbaka till formen från ett fint läge så är inte den borta heller. Nej. Så 2-3. Jag vet att du är lite skeptisk. Måste jag ändå medge. Jag tycker att nu är det inte bara en eller två starter som den har
underpresterat. Det är väl snarare 5, 6 eller 7. Jag tycker den här får visa lite bättre innan man tror hårt på den i alla fall. Själva motsatsen till 2 Donizetti är väl nummer 8 Edibear. Går bra varenda gång oavsett vilket lopp den får. Nu är det kallt på såklart och hästen laddas mot ett derby kval, men den här hästen är sällan chanslös. Ja, precis. Det ska väl säga att de flesta här utav de svenska hästarna laddas väl förmodligen mot de här kvalen. Så att så kanske lite fördel de utlandsfödda. 10, 11, 3 här. Men 5 såklart intressant från så fint läge. 6, ja, ska det. Ja, nej, men det känns ju som att vi behöver ha några streck här ändå. Vi landar i 2, 3, 5, 6, 10, 11 i alla fall. Ja, precis. Jag tog med 2:an trots att vi är inte helt överens om det strecket. Du drar in lite veto. Men då går vi vidare till omgångens höjdpunkt. Åbys stora pris och en rätt så stor favorit, eller omgångens största favorit i nummer 1, Hail Mary. Och Örjan får chansen igen, trots att han torskar från innersport 1:13 sist. Den här gillar han. Bra, han är open stretch den här gången. Ja, precis. Nu har han open stretch, så nu kanske inte Örjan kör fast. Nej, men vi är väl inne på att även det här är en tänkbar spik, fast det är ju väldigt, väldigt hög procent och den kanske kommer trenda uppåt ytterligare. Det är lite tråkigt att det inte har lockat bättre hästar än som har kommit. Man tycker det borde kommit upp några fler fransoser nu när det är lång distans på det här loppet och det är 1,5 miljoner i första pris i ett grupp 1-lopp. Jag tycker att det är en besvikelse helt enkelt att de inte har fått ihop ett bättre startfält. Ja. Ja, alltså när man ser då att Staron, Leonardo, Oracle, Tile och Mind Your Value VE för 3 av 12 hästar, så är det ju kan man ju hålla med om det uttalandet. Där ser vi väl att jag håller också med ett Hail Mary som given första häst och ganska bra spikade, men hetaste motbudet tycker vi nog är nummer 6 Always X, som kommer ju från Gocciador men har tävlat en hel del på Vincennes, och inte bara tävlat på Vincennes, hästen har gjort det bra varenda gång och vunnit majoriteten av sina startar. Även om det inte har varit i de allra tuffaste loppen, så brukar det stå sig ganska bra när man kommer till Skandinavien. Ja, här låter ju faktiskt Alessandro Gocciador väldigt uppåt också. Han ville testa det här loppet för han har gjort bra, han gör så bra insatser över lång distans, säger han. Han har alltid levererat på Vincennes, nästan vunnit varje gång vi testat där. Och han tyckte han gick bra i comebacken och tränat på starkt efteråt. Det är klart att det är en lång resa. Men han är inte beroende av någon speciell position och så vidare. Men det är svårt att se vart han hamnar, säger han. Hästen kommer i alla fall att tävla barfota fram med öppet huvudlag samt jänkarvagn. Och då ska vi ju nämna det att jänkarvagn, han har vunnit sina flera lopp här på Vincennes. Men där får man ju inte tävla i jänkarvagn. Så att det är ett sånt plus här. Så att till under 3% så är den ju superintressant. Speciellt i kraft av att det är väldigt många kalla i loppet. Vi har ju ytterligare någon som har vunnit, radat upp lite segrar nere i Frankrike i 4 Kennedy, som har gått bra i sin nya regi då, va? Men där har det nog varit lite enklare motstånd, så den har väl varit snyggt matchad med den. Men den behöver väl inte vara helt borta om man nu ska sträcka på mer. Men vi är inne på att Hail Mary kan vara en tänkbar spik och i annat fall ett lås med Always 6 Always Ek. Ska vi nämna något om 5 Advin Alas kanske? Rejos lilla guldsten som bara skulle knäcka guld. Ja, precis. Den är väl delad 3 på sträckan här, va? Kan man väl säga i princip. Och den här räcker ju inte såklart. Nej.
Nej, nej, men vad vi kan säga är ju att den ändå har avslutat ganska bra på slutet och det blir debut på 3000 meter, så att det är klart en stark spurt och den kan få med sig bra pengar igen så att säga, men det är väl inget vinstbud, det är väl inget tidigt vinstbud här i alla fall. En som annars brukar vara bra är ju Alba Moni Viking som gillar distans och sådär och duger i de här sammanhangen, men Björn Goop var neråt, han tyckte inte att han kändes riktigt lika fin som innan, så nej, precis. Lite väsning från hans sida i alla fall, sen är det klart att han står i sig bra i det här gänget givetvis. Ja, det är ju långt, långt mellan starterna på slutet här och det tyder väl på att man inte riktigt hittar formen. Och Goop bäsar ju som sagt på läget också. Det är oftast läget de skyller på. Hästarna är ju alltid jättebra såklart. Men ja, en som trivs över lång distans är ju annars 12 Milligan School. Men här är det ju läget att skylla på. Så att ja, jag skulle nog ta med Milligan School före man i Viking i alla fall, om jag skulle gardera på. Så ska man ha en som trivs på lång distans så är det väl den kanske då. I så fall vid bred gardering något i stil med 1, 6, 4, 12 då kanske. Jag gillar ju i och för sig alltid Brother Bill, men jag vet inte om det här är rätt distans för den, men som sagt även den här gör ju debut på 3000 meter, så att ja, osvuret är bäst. Men det är Magnus A på en sån fin häst, men jag tror inte att det går från spår 8 bakom bilen helt enkelt. Nej. Hade han vunnit mot Don Fanucci sist hade vi tagit med. Ska man nämna så pass många, många hästar så tycker jag man kan nämna nummer 10 Rackham som ju var otroligt bra på Halmstad på just en lite längre distans, och då slog den ju i alla fall Brother Bill och Admiral As ganska så enkelt. Den här hästen går ju väldigt bra på lång distans och tål lite tuffare upplägg. Den tycker jag i alla fall jag tidigare än i alla fall nummer 12 Milligan School som jag är helt inne på bara kan vinna ett sånt här lopp från ledningen. Absolut inte konstigt i alla fall. Nej, det är så. Nummer 10 Rackham kan vara skrällbud om man vill. Vem är det som sitter och håller på med en kortlek? Det lät så. Förlåt. Ja, en gång till. Börja om, Jens. Vad sa du? Va? Rackham. Du sa Rackham. Ja, men jag tycker att den gick ju väldigt bra på Halmstad när den vann där. Och då mötte den ju Brother Bill och Andra Lars. Så att trivs på lång distans och tål lite tyngre resor. Så att, ja, den skulle jag se som ett tidigare bud, nummer 12, Milligan School, som jag bara kan se vinna ett sånt här på meningen. Ja, precis. Jo, det är ju såklart läget som sätter ner chansen ordentligt för Milligan School, som inte riktigt har visat samma takter i ryggar. Så att, nej, det är väl inte speciellt tidigt, men som sagt... Vad tror vi om Hail Mary då? Spetsar hon eller han? Spetsar han eller? Det är inte riktigt lika startsnabba som sist, så att det är faktiskt inte helt otänkbart att han skulle kunna hålla upp innerspåret hela vägen här. Oavsett så är det ju så lång distans den här gången att det blir lättare att ta sig ut helt enkelt under vägens gång, och då ska det ju bara vara bäst. Men det är om den trendar uppåt för högt på procenten, då kan det väl vara intressant att leta motbud här, och vi förordar ett motbud i alla fall. Ja. Det handlar ju också om systemuppbyggnaden, att säga att det skulle vara väldigt lågt värde i sjätte avdelningen. Det går inte upp en krona med Hail Mary, men har man med en kantboll till 2%, ja, då har man en som istället för att det ger runt 5-10 000 så kanske det ger 70 000 liksom. Då kan man ändå sitta, då har man något att sitta och hoppas på. Så att det är ju inte, just V75 är ju verkligen sådär att det går inte ut på att
och liksom sätta vinnaren i varje lopp till varje pris, och utan det går ut på att få till en bra systemuppbyggnad, kan, tycker jag, utan man kan inte analysera varje lopp 100% för sig självt, utan man måste sätta ihop hela omgången. Så att det beror på hur man har byggt systemet innan. Och har man jättemycket bra skrällar innan och bra potential innan, då kan man spika Hail Mary i sista. Men ja. Så är det ju med alla streckspel. Jo, det är ju, precis. Det är ju helheten som spelar roll. Ja. Men vi kan ta en titt på kupongen här då. Så ser vi att vi har mycket hästar i början. Vi spikar nummer 9. Hidalgo Heldia, som vi också tycker är omgångens bästa spik, det var 24%. Vi har ett intressant lås i fjärde där favoriten för SS ska ha bra chans, men vi garderar med två skrällar som har varit bra på slutet. Och sen garderar vi sjätte avdelningen med rätt så många, och sen har vi potentiella spikförslag i 5 Charlie Brown Effe och 1 Hail Mary, men du kommer att gardera lite olika kanske. Du kommer gardera någon av dem i alla fall på båda systemen. Så att, ja, precis. Systemen, andelsspelen kommer heta, heter ju trav.se 200 och trav.se jackpot. Så att jag kommer att ha, vi kommer att spela med Hidalgo Heldia spik på båda, och så kommer vi ha Charlie Brown Effe spik på den ena och Hail Mary spik på den andra, och så kommer vi ha lås i motsvarande lopp då, så att de skiljer sig något, va. Men det kommer ändå bygga på samma ranking, så att vill man gardera sig så köper man en andel i båda. Och de skrivna tipsen kommer ju lite senare sen på trav.se, och även hittar ni alla länkar och allting på Facebook Sverige Spelar. Så att in där och kika, och så glöm inte av att skicka adressen, ni som vann kapsar, alla Oprah Winfrey. Och så hörs vi igen nästa vecka. Klicka tumme upp. Klicka tumme upp. Ja, just det, klicka gärna tumme upp med. Ha det gott, hej!